Nej, men ikväll, jag vet inte, jag är nog lika spänd som publiken alltså. Kul. Han ringde ett i natt och frågade om jag ville komma hit, så jag känner mig lite stressad just nu. Jag lämnar mitt hem för snart 20 år sedan. Jag gått fram och tillbaka mellan sig. Som jag går med trasiga skor. Se vad beror det på. Gud fader, som i himmelen bor.